Du, vi är jätteglada att ha dig här, men du ser lite lurig ut. Har du något, något på gång? Ja. Ja, jag kanske har något på gång, för att jag är ju, precis, jag är ju trollkonstnär, så jag tänkte, ska vi göra en liten grej? Men får jag, Barbro, får jag använda dig också? Ja, jag måste få göra. Du, ingen fara, vi ska inte såga i tur dig eller någonting sådär. Kom här, Barbro. Så bara fram här. Ingvar, kan inte du komma också, när du ändå står där? Nej, jag sitter där. Ja, när du står där så kan du komma hit. Ja, det var det. Det var härligt. Vad roligt. Kom, ställ dig bredvid mig här nu så här. Nu ska vi göra en liten grej tillsammans. Jag tittar rakt fram så här. Känns det bra? Ja, det känns, bra. Att titta. Ja. För jag tog med mig en sån här. Vet du vad? Det här borde du som idrottsintresserad veta. Det här är en bandyboll. Unika med den är att det är en bandyboll man kan se. Ja. Det är så. Ja, du kan känna. Den är mjuk den här. Den är lite, det är helt okej. Det är en clownnäsa. Som en stor clownnäsa också. Ja. Så kan det också vara, vet du, så. Ja, precis. Ja, exakt. Det är intressant med det här, att man kan göra så här lite grann så. Titta, så har man två stycken. Så en till dig och så sen så en till Barbro. Så nu får du lägga bort glasögon, för nu vill jag ha dina händer här. Vad vi ska göra nu, håll dem här nu, om du bara håller i din hand så, och sen så håller du den där i din hand där, så. Är du med på det? Går det bra nu? Ja. Bra. För vad vi nu ska göra här, är det okej? Okay? Ja. Det är inga problem? Nej då. Du mår bra? Ja. Mår du bra? Ja. Och du håller bollen? Ja, det gör jag. Du gör det? Ja. Vad härligt. Tycker du det? Ja, vad härligt. Vad bra. Håll den där nu en stund nu. Okej. Okay. Går det bra? Ja. Håll upp det så alla kan se den här. Här är den. Ja, ni ser. Vad roligt. Håll den där, Barbro. Går det bra? Ja. Men vi ska gå hit bort till Ingvar här borta. Nej, gå inte. Nej, nej, nej. Jag ska inte gå. Han står bara här. Jaha. Är det okej? Okay? Ja, det är jättebra. Hej på dig, Ingvar. Tjena dig. Mår du bra? Ja, då. Inga problem? Nej, då. Du mår fin? Ja, då. Det är fantastiskt. Tycker du? Jag tycker det. Du är inte hes så. Nej, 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 nej. Det känns bra. Håll upp din boll också. Här är den. Det är bra. Och du håller in där. Ja, då. Det är bra det. För nu så ska vi göra ett trick. Ja, det var någonting. Ett trick. Okay. Är du med då? Jag tror det. Bra. Vi ska... Jag kan sjunga. Jag vet att du kan. Du får sjunga sen i så fall. Jag sjunger nu. Ska du sjunga nu? Ja, okej. Okay. Är du kär i nöjen öknas i öran? Nej, men snälla, kan du inte vänta? Okej, okay, då. Ska jag sjunga? Nej, du ska inte sjunga, nej. Vi ska göra ett trick tillsammans. Okej. Okay. Är du med då? Ja, då. Går det bra? Ja, det är bra. Nu ska vi göra så här. Är du med? Okay. Bra, här kommer, titta. Den bollen här och den bollen där. Nu ska jag säga, du håller i den bollen här och den här bollen här så. Jag gör helt enkelt så här så att du hänger med. Det här är Barbros boll, det här är din boll. Du håller fast den här i din hand så. Håll den så, sätt den andra handen på så. Kan du göra det? Okej, okay. Går det bra? Ja, no. Det är bra. Din boll här, gör bara en magisk gest över den här bollen. Kan du göra det? Magisk gest. Ring, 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 ring. En gång till. Ring, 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 ring. Det ser bra ut. Ja. Vet du vad som hänt nu? Ingen aning. Nej, din boll, den har blivit osynlig. Oj. Ta nu bollen, är du snäll. Okej då. Känns det bra? Ja. Är du med nu, Ingvar? Jag tror det. Det är bra. Kasta den bollen till Ingvar. Kan du kasta den bara så här? Oj. Titta, känner du någonting? Ja, inte ett skit. Inte ett skit. Gör nu så här. Lyft bort den handen. Du får det. Okay. Vänd den handen upp så. Okay. Ta håll den handen ovanför. Din hand här så. Öppna upp försiktigt så. Öppna upp där så ska du se att det inte numret är din. Du har även Barbros boll också. Kör!